ni mår superbra. Idag så har jag tänkt att göra slime på konstiga ställen del 5 tror jag det är. Jag vet inte riktigt. Idag har jag tänkt att göra slime på mig själv. Det här låter så himla konstigt och det är konstigt också. Men ni vet att jag är konstig så vi behöver inte gå igenom allt det där. Så jag tänkte göra det på mitt ben idag. Så ja, jag hoppas att ni kommer gilla det så sätter vi igång. Okej, så jag har lite foam beads, lim, raklödder och linsvätska. Så vi kör antar jag. Men alltså gud, ser ni på det här? Det här ser så sjukt. Alltså det här ser sjukt ut. Men gud, nu rinner det över. Åh jäklar, åh jäklar, åh jäklar. Åh herregud. Alltså det här känns jättekonstigt. Åh men gud, det fortsätter rinna lim. Herregud. Antar jag. Nu kan man ju torka av sig på sig själv här också. Nu kör vi lite foam beads. Och jag har inte haft det på jättelänge. Men alltså vi kör lite grann. Nej. Hoppas inte det här är farligt att göra på sitt ben. Okej, sådär. Ni ser, hela mitt ben är slimigt. Och det känns så kallt och konstigt. Nu kör vi linsvätska. Går det? Japp, såklart. Alltså det här är sjukt alltså. Att jag ens gör det här. Alltså ser ni mitt ben? Det var i alla fall inte så mycket att städa. Nu så, kolla. Nu, alltså shit vad bra jag är. Fast nu är det foam beads överallt här. Hoppas verkligen inte det är farligt. Men gud! Oj, men gud, ser ni alla foam beads som åker ut? Vi kör lite mer lim. Nu ska vi se om vi kan få upp det här på mitt ben utan att jag behöver tvätta mig. Nej men nej! Alltså jag kommer fortfarande behöva tvätta mig för att min ben luktar ju förfärligt rakludder. Då antar jag att det här slimet är klart. Nu ska vi se. Stretchighet. Riktigt bra. Crunchy. Vi provar att poka. Nej, det pokar inte så mycket men det är för att det är ett flow nu. Det är i alla fall jättefint och stretchigt. Jag har gjort ett flow på mitt ben. Alltså, kolla på det här. Det här är så fint. Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Får ni klicka på en tumme upp och lämna en kommentar här nere om ni tycker att jag var duktig. För det var jag, alltså. Vem fan som har gjort slime på sitt ben? Men ja, vi ses i nästa video. Puss och kram. Hejdå!